Ja, det var alltså kompet till Uptown Funk. Och vi börjar med att slå åttondel på hi-haten. Det blir alltså så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det blir alltså två slag på varje siffra jag räknar. 1, 2, 3, 4. Och så ska vi lägga till virven. Och den kommer alltså på tvåan och fyran. Så det blir så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja visst. Och när ni har fått ihop det, då lägger vi till baskaggen på ettan och trean. Så då kommer alltså baskaggen och virven på varannat slag. Så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Märker ni det? Att baskaggen kom på ettan och trean. Och virven på tvåan och fyran. Vi kör igen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och när vi kan det, då lägger vi på hi-haten. Högerhanden alltså. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och så går kompet. Yes, och det här kan ni också öva på knäna. Då gör ni så här. Vi får se. Så här. Har ni höger hand där? Och vänster hand här? Så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så ni ser min fot också. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Högerhanden är alltså hi-haten. Och vänsterhanden är alltså virven. Och bastrumman har vi i foten. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yes! Och så kan ni alltså öva hemma. Lycka till!